Good morning. I'm heading to the meetup point of Skaraborg Gravel Tours. I'm hosting this event and I have planned it out, and I hope I will give the guys a proper challenge and we'll have a fun time. Let's see. And we meet them up. We fuel up and make last-minute checks. Today's route is 180 kilometers of gravel and scenic roads, past farmlands into the woods. We'll stop at Landhöjden for lunch and some history, and later I'll challenge the crew with some gravel pits and sandy roads. Vilka har vi med oss här? Ja? Christer, Rickard och Niklas, va? Ja, Christer och Niklas. Ja. Even though I spent a good amount of time planning this route, I'm still worried. What if we hit closed off roads or the trails are too icy for comfort? It's the first ride of the season and it's below freezing temperatures during the nights, so we're all riding with caution. We have a couple of new riders with us as well. I wonder how they will find our riding style. Vet inte det, jag har inte tomt bakåt kanske. Ja, det är svårt att se. Ja, det har blivit en lucka redan här, ser det ut som. Ja, så är det lite chill. Som sagt, lite aggressiv uppvärmning detta. Så blir det blött och sliskigt här. Ja. Jag kan säga att Skitigt. Blev vi 11 stycken eller hur blev vi? jajamän, jag tror Fredrik dök upp, va? Ja, just det. Men däremot så bytte vi sweeper för gården har ingen kommunikation. Vi har ju mobbat ut honom nu en annan sena. Så det är Niklas på Hondan som kör sweeper. Det känns som att man inte åkt på hela vintern. Konstigt det där. Bra. Det är blött, det är halt där borta. Det framdäcket gillar inte, det kan jag säga. Ja, precis. Ja, så var det. Den har lite att skyffla. Ja. Nicke happy. Jag var så blank och så bara kände jag att det var rörde sig. Hallå, Erik. Bra. Nu fuckar jag upp liksom. Ja, jag kände det. För Happy? Jajamän. jag märkte att det blev så jävla osäkert. Jag har bara dubbelkoll att alla är nöjda. Du är alltid nöjd. Funkis? Fan vad gött det var igång igen. Ja, äntligen. Ja, men det är bra, då har vi maskinerna igång. Då lägger vi in 2ans växel. En minut. Let's go. Let's go. Jäklar. Stödet har ju sjunkit ner i backen här. Slutar med att cykeln är borta. Nej du, fy fan, det är inte att komma ut. Ja. Det spelar ingen roll, jag går lite långsamt i den här gruppen, men vad fan. Alltså tilltända grillen blir det så. Gordon sa först att tända grillen. Så kan det. Nej, det här är gött bra. Det behöver inte vara det här. Nej, det är så härligt.
här har vi så passera Mattias här först. Gordon kör kapten här. Ja, Ken. Fasta som sitt. Det är lite så här sandigt och ja. Ja, verkligen. Nu kör jag åt dig där. Kom med också här. Ja, jag måste vara inspirerad. Strand i alla fall. Ja, precis. Riktigt härligt. Det som har varit på Dakar. Ja, precis. Jiha! Här kan det vara is. Det är is. Nu tar vi och vänder. För här, ja, det gick det, men man vinkar och ser dum ut. Göta Kanal isn't just Sweden's largest engineering project, it's also been named the country's building of the millennium. On the flip side, locals jokingly call it the divorce ditch, thanks to the many tricky locks that spark plenty of arguments. With a maximum speed of just 5 knots, about the same as jogging, some find the slow journey a bit tedious. Fortunately, there are a few interesting detours you can reach by road. One such detour is Lanthöjden, just outside Töreboda. It's both the canal's second highest point, topped only by Lake Viken, and Göta Kanal's only island. Gäller ej motorcykel. Perfekt. Här, hörni. Ja. Ja, just det. Och här har de stängt av kanalen. Ja. Gud, vad fint. Vart får hojen plats här då? Det vänder, för vi ska tillbaka upp sen. Sådär. Nu hörni. Nu är väntans tider över. De andra får ju åka någon annanstans, tänker jag. Ha. The section here, known as Bergskanalen, was blasted out of solid rock, and to save on cost, it was made extra narrow. Originally, it even featured a neatly 180-degree bend, making it impossible for boats to pass each other.
For many years, Bergskanalen was every captain's worst nightmare. A semaphore and a watchman were stationed on the island to manage the traffic, as boats often lined up for hours at the bend. It wasn't until the 1930s that the route was rebuilt, with a new canal laid on the opposite side of Landhöjden, turning the old stretch into Göta Kanal's only island, even if it's only an artificial one. At Landhöjden's highest point, 91.5 meters above sea level, stands an obelisk dedicated to King Charles XIII, who was the one on throne when the canal construction began. Right beside it is a much smaller, barely noticeable stone honoring the workers who actually built the canal. These days, the obelisk is covered with lichen. The semaphore is gone and the watchman's cabin is boarded up, making Landhöjden not only the canal's only island, but an abandoned one as well. It may not be the canal's most popular destination, and a visit here won't take long, but there's a certain charm in the deserted island, marked by its obelisk and the old run-down semaphore cabin. Välkomna, man ska inte åka för mycket motorcykel. Så är det ju faktiskt. Det stod inget i inbjudan. Låtsas att jag inte hörde det där. Ja, vad är det här för någonting då? Navigationstest det här eller? Ja, precis. There's even parking right by the wooden bridge that leads across to Landhöjden, should you decide to explore this curious piece of Göta Kanal's history yourself. Då är det freeride här, så de som vill köra nivå 3 och komma in i ett grustag här nere följer på huvudtäten. De som vill köra nivå 1 och ta och chilla, finns det vägsystem liknande det här hela vägen, och ni ser ju slutet på det här området vart vi har en återsamlingsplats. Kan alla som hör mig ge mig klartecken med handen att vi försöker att köra med sols, för det finns massor med vägar här, så att vi inte möter varandra i hög hastighet. För det är bland det farligaste vi kan få här, va? Det är en annan hoj som frontar oss. Så visa hänsyn till promenadfolk, för det är mycket löpspår här. Vi kör med sols. Prata med den cykeln som ni har närmast er och klarlägg att vi kör med sols och att det här är nivå 3. Nu hörni, får ni hjälpa mig upp här. Yes, punktering. Det är tur att man har pump med sig då. Men jag har ingen slang. Då har vi 3 stycken som står med punktering alldeles norr om första grustaget. Så vi stänger av maskinerna och ser vad vi kan göra här. Jag jackar ur hjälmen. Har du slang med dig eller? God original. Ja, skönt. Jag köpte den och bytte. Ja, men det, man lär sig utav det med. Ja. Så länge man inte hamnar i kläm och skadar sig. Är det konstant inte din kroppsvikt så eller? Ja, det är en 85 kilo tror jag. Det var 2 fjädrar till den. Så att, Fan, du bara fläskar på du. Köper hojar och flera stycken. Ska du hänga med en sväng? Vi åkte efter det men vi hittade inte så att... Ja. Jag stannar inte. Häng
Häng med nu då! Nej? Ja, precis. Vi åkte ett varv. Vi är mätta. Ni har redan åkt ett Jag varv. åker inte in där en gång till. Jo. Nej, aldrig igen. Ja, det här är svinroligt. And we made it! The first ride of the season is in the books. We tackled tricky gravel pass, an obelisk, and it looks like everyone had a blast. Time to get these bikes looking fresh again. Hosting a ride always comes with pressure. You want everyone to have fun and stay safe. Seeing the smiles on these faces, I realize just how rewarding it is to bring people together. It's not just about the miles or the bikes, but the shared triumphs and the memories we create on the road. Until next time, ride safe, take care.